Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomail och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt utav Subnautica. Oj, säger jag bara. Han kan tänka mig att det kanske var någon som skrek framför skärmen att jag var blind förra avsnittet. I förra avsnittet så gjorde vi den här C-mod Moonpool upgraden. Och jag såg bara den här. Och fokuserade bara på den här. Men vänder man sig om? Så har vi en fabricator här. Där vi kan göra uppgraderingar till C-moden. Vi har exempelvis en här som kan göra så att C-moden kan gå ner djupare. 200 meter. Vi har en som gör så att han blir mer effektiv, att han sparar ström, att det går åt mindre ström tror jag när man är ute. Vi har en som gör så att han laddar när solen är uppe. Och vi har ett förråd vi kan sätta på den. Och vi har ett försvarssystem tydligen också. Och sen har vi ett torpedsystem, så det går tydligen att skjuta med den också. Sen har vi en sonar. Och sen har vi något skrovförstärkning tror jag. Och jag antar att man bara kan sätta i fyra utav de här gången. För tittar man här på den här sidan så hittar du en lucka förra gången. Och det ser ju precis ut bara sådana här 1, 2, 3, 4. Och det som jag gärna blir lite intresserad utav och testade ju först det här. Presser. Det är att vi kan åka ner djupare, för det tror jag vi kommer behöva sen. Så det är en plastad ingot och en computerchip. Sen är det ju självklart det här också. Torpedosystemet. Och det behöver vi en magnetite och en computerchip. Så vi ska ha två computerchips ska vi ha. Och en magnetite och en plastil ingot. Och jag tror väl vi har... Där har vi en magnetite. Den kan vi ta på oss då. Sådär. Sen ska vi ha en litium så vi kan göra en plastic ingot. Och sen så tar vi börja med och gör en plastic ingot. Jag har varit ute och fixat lite quartz nu mellan avsnitten också. Jag kom på det att det var lite dåligt med det i förra avsnittet. Så vi har en plastic ingot då. Då ska vi ha två stycken computer chip också. Där har vi det. Silver ore och quartz. Vi tar två stycken quartz här. En, två. Sen ska vi ha sådana vad det var. Har vi fyra. Sen ska vi ha silver också. Silver börjar få lite dåligt med. Se, nu kan vi ha två stycken computer chip här nu då. Table coral sample. Vad var det jag tog upp då? Coral sample. Sådana var det visst. Det finns så mycket koraller i det här spelet så det är inte så lätt att hålla ordning på alla. Nej, sådär. Computer chip. Då har vi Uno. Och DOS. Tror jag det heter. Jag vet inte. Jag är inte hype på sånt. Vi ska se här nu i alla fall för vi kan få någon ordning på de här. Så om vi tittar här nu igen så har vi den C-mod pressure. Så vi kan gå ner djupare. Färdigt. Och sen har vi C-mod torpedsystem. Så där kan vi sätta i dem här nu. Undrar för man måste göra torpeder till det där torpedsystemet för... Tittar vi här så finns det någonting som heter Simon Torped och där behöver man titanium till. Kan vi göra något mer roligt med det här? Den kan vi göra också, den kollisionsgrejen. Sen har vi en sak till, vi kan göra en Simon Sonar också. Advanced Wire Kit.
Så vi ska ha en massa titanium och ett advanced wire kit ska vi ha. Och vad behöver vi för ett advanced wire kit? Vi behöver computer chip och guld. Det måste vi ge oss ut. Tyvärr, vi måste ha sådana här koraller. Se om jag kommer ihåg idag hur de ser ut. För sådana här koraller vet jag innan jag har letat efter och tappat bort mig lite. Här har vi sådana. Kommer jag ihåg dem bara för att jag har letat efter dem innan och inte kommer ihåg vad de var för några. Så vi tar med oss en hel hög sådana här hem. I och med att det är tomt hemma. Känns som att det verkar som det också de här computerchipen, det är nästan det man kommer göra mest nu, känns det som. Man blev så här, det blir lite mer avancerade saker. Ska vi se, där går det hem! Just det, vi har gjort en uppgradering till den där också, ja. Fick vi ett fragment på förra omgången. Nu ska vi se, vi ska ha en quartz och vi ska ha en silverår och vi ska ha två guld också, då har vi där i. Guld har jag någonting som har väldigt mycket av. Då ska vi se, nu ska vi göra ett computerchip till att börja med, det har vi där. Pang, in på kontot. Och sen ett advanced wire kit. Då ska vi ha med oss en massa titanium bort också. Ska vi ta och slänga in de här korallbitarna här. Sådär. Åh, ska vi se. Sonar skulle vi göra. Och sen skulle vi förstärka upp skrovet också. Jag undrar om det är storage system också har sett. Men i alla fall, vi har några torpeder. En, två. Aha, man får tre torpeder varenda gång. Då behöver vi inte göra mer. Men det står man ska placera dem här i... Load this to the torpedo bay on the sea mod. Vart har vi den då? Har vi den under kanske? Jag tror vi ser vi hoppar i sea moden och sen dyker ner med den. Det är ingenting. Det är någonting här i kanske. Oh, nu har vi en massa saker här. Men, vad har vi den här? Där är någonting. Kan ha fyra torpeder i samtidigt. Hur skjuter man med den där nu då? Där har vi ett försöksoffer. Okej, den hoppade man ur med. Wow! Aha, de där hette någonting med Vortex, va? Så han dog inte den där, slungades bara iväg. Okej. Jag undrar vad de ska vara bra till. Vi åker in här någonstans. Har vi någon sten någonstans eller någonting? Förstör den stenar och sånt och drar upp metaller kanske. Där har vi en metallbit i alla fall.
Fel knapp! Ska se här. Torpedoes armed. Vet inte riktigt vad de här är bra för. Men vi har ju det här zona-grejen också. Wow! Det är så man kan scanna av havsbotten då alltså. Men ser man? Nej, man ser inte saker med på havsbotten. Ska se här, kan vi inte leta upp en sån här stor fisk igen så ska vi se ifall den läser av den också ifall, eller ifall den bara läser av havsbotten. Jag tror den bara läser av havsbotten. Ute i den här röda biomen har sett många fulingar innan. Wow! Kom det sådana flygande stenar? Där! Har vi en sån där. Nej, det är så bara av havsbotten tydligen. Jag vet inte, här har vi en. Ah, grottor och sånt har man ju en fördel utav som man kan se om man inte riktigt har koll på det. Är det här den här biomen förresten som vi är nere i för ett par avsnitt sen? Det var där när jag hittade moonpool-fragmentet bland annat. Eller är det här något annat? Nej, det var här när jag hittade moonpool-fragmentet. Men jag kommer ihåg det att de här kunde man göra någonting med. Jag vet inte vad. Membrant träd. Jag kommer ihåg att det stod i alla fall. För så om jag har fattat det rätt. Allting som det står någonting på kan man göra någonting med. Nu är fullt inventory annars så. Vi fortsätter ner lite och inspekterar. Vi måste se hur långt ner Simonen kan gå nu. Utan att han börjar ta mer skada. Men jag tror han ska kunna gå ner till 400 meter. Det laggar lite här också. Laddar in världen. Fel knapp igen! Wow! Vart är du? Vart försvann han? Tänkte ju ge igen för han försökte äta upp mig. Oh, det blir riktiga. Det är riktiga laggspikar när han går ner här. Det är nog inte riktigt bra det när det laddar in världen igen, ser jag. Den är ett fragment. Jag skulle gärna vilja... Det... Nej, det var inget fragment. Det var visst... Vad hittar de där? Warning. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Vad heter de där kristallen? Heter de inte någonting med aluminium här för mig? Jo, aluminium. Wow, skrovet går ju sönder. Hon sa ju det, men jag reagerade inte på det. Upp, fort. Jag är bara 40% i liv nu. Nu tror jag inte det är någon fara längre. Nu tror jag inte det går sönder mer av han. Vi tar och ber oss hemåt till. Ska vi se. Nu är väl en ganska bra bit hem i och för sig. Wow! Vad hände där? Körde jag på något? Den här gången tryckte inte jag på fel knapp. Tror jag i alla fall. Jag ska inte svära.
Oh, jag tror jag tryckte på fel knapp och jag blev utslungad framför Simonen och var där för att de skadade mig när jag tänker efter. Vi ska se, nu börjar vi komma till den här gröna biomen i alla fall igen. Och det betyder att vi inte är sådär jättelångt bort i alla fall. Bör vi komma in i lite säkrare områden, så att säga. Men de här torpederna blir lite... Jag hade ju hoppats man kunde skjuta ihjäl sådana där stora monster. Så vi mötte ju ett stort monster i förra avsnittet, eller ett odjur. Den hade jag hoppats man kunde använda med torpederna. Ska se här, kan vi laga där? Det första vi gör här nu. Kan vi inte laga dig när du är här i? Nej, det kunde vi inte. Vi får laga det här tydligen. Wow, vad var det för knapp? Ah, det är fett. Ska se nu, jag tror vi ska försöka göra den här blueprinten också som vi hittade i förra avsnittet till... den stora ubåten, men jag tror att den bara är för... eller den uppgraderade. Jag tror den bara är för att vi ska kunna gå ner lite djupare i vattnet med den också faktiskt. Men vi ska kika på det. Vi ska kika här vi. Där har vi den. Ja, det kanske. Det gör att skrovet blir starkare också. Så vi gör en plast till ingott och så tar vi och simmar över och sätter i den. Nu har jag ju en väldigt massa torpeder på mig för jag tror man kunde ha roligt med dem. Ja, det kan man ju säkert, men jag tror man kunde ha roligare med dem. Så, och sen en sån och sen en sån plast till. Där och där. Ska vi ta lite mat och dryck när vi ändå är här. Va? Gick det inte upp någonting? Huh, konstigt. Men i alla fall, jag gjorde inte den här va? Jag gjorde bara en plastringot. Jag gjorde inte blåskintan. Där har vi den. Så. Förresten, om ni vet några av de här modulerna som är bättre att använda än de jag satt dit, så får ni gärna skriva en kommentar om det. För som sagt, det finns ju väldigt många här. Gör det. Men vi ska ut och sätta på dit i alla fall den på den här blåprinten vi fick. Frågan är, ska man göra en egen simod och ha i den här kanske? Ah, tackar! Vart var det här bak bara i motortrymmet tar för mig att hitta den där sist? Ah, här var det andra sidan då. Här! Så. Ja, 300 meter kan vi dyka ner nu på säkert ju. Men han börjar gå sönder på 400 meter. Men vad är det här? Check data cable. Ja, det snurrar i alla fall här. Och det är väl så att vi tar väl och snurrar vidare med detta avsnitt. Eller denna serie en annan gång också. Oh! Vad är det här? Är det någon mer sådana? Får nog gå och titta runt lite här tror jag. Så han inte sjunker ögonen här. Nej, som sagt, vi tar och rundar av dagens avsnitt där. Och skriv gärna en kommentar som ni tror så kan hjälpa mig på vägen i denna serie. Så vore det jättesnällt. Och jag rundar av som vanligt med att säga gilla, kommentera och
prenumerera om ni som är ute med mig, Jobbomi. Så jag passar på och tacka alla som har tittat på detta avsnitt. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video en annan gång. Hej då!